Det här är mina utmarker. Ett par hektar som jag arrenderar av en av grannarna. För ett par år sedan så tänkte jag och en annan granne testa att odla hampa. Helt lagligt och helt enligt reglerna. Inga konstigheter där. Men det blev inte så. Och varför, det ska jag berätta snart. Det här fältet är på drygt en hektar. Och när jag tog över det för några år sedan och började arrendera så var det helt igenväxt av sly. Det var 3-4 meter med sly överallt som jag slog med röjsåg. Jag drog ihop det och fraktade ut det och plöjde upp rötterna och ställde ordning fältet. Sen har vi då haft fårbete här senaste året. Men för ett par år sedan så var alltså planen att odla hampa. Hampodlingen är helt laglig så länge man följer två grundläggande regler. För det första så måste hampan vara en sort som berättigar till jordbruksstöd. Vilka sorter som är godkända publicerar Jordbruksverket varje år på en lista och det är sorter som är godkända i hela EU. De sorter som är godkända av EU har en THC-halt som ligger under 0,2%. Och det är betydligt mindre än den hampa som odlas som drog. Där kan den ligga på 15-18%. Det är alltså att jämföra kefir som innehåller någon halv procent alkohol med stark vin. Det är alltså inte alls i samma klass. Det går alltså inte att berusa sig på den här hampan om man inte röker otroliga mängder. Sen är THC-halten inte ditt problem som odlare. EU har godkänt sorterna och då är de lagliga att odla. Du kan inte hålla på och gissa från fröna vilken THC-halt de slutliga växterna kommer ha, utan det är EUs ansvar. Tyvärr så ser polisen inte på det på samma sätt. Men det första steget av de två för att ha en laglig odling av hampa är alltså att välja rätt sort från listan. Och när du väl har valt sort så måste du köpa spara originaletiketten. För den ska skickas in till Jordbruksverket så att de ser att du odlar en laglig sort. Och ska du köpa den här hampan, det är 25 kilo säckar som gäller. Så det här är ingen odling för hobbyodlarna. Steg två för att ha en laglig odling av hampa, det är att du måste ansöka om jordbruksstöd för din odling. För att göra det så behöver du ha ett kundnummer hos Jordbruksverket. Du går in på Jordbruksverkets hemsida till dina sidor och markerar vilka fält som du kommer att odla hampa på. När du väl har skickat in den här ansökan så är din odling laglig. Ett vanligt missförstånd är att man måste ha 4 hektar odling för att kunna odla hampa lagligt. Det är inte sant, utan det är ansökan i sig som är viktig. 4 hektar behövs för att få jordbruksstöd för din odling. Men odlar du som vi tänkte göra en testodling på 1 eller 2 hektar så är den laglig om den är utmärkt på kartan och Jordbruksverket vet om vad du odlar för någonting. Men varför ska man odla hampa? Jo, hampa är en väldigt tacksam växt att odla eftersom den är frisk, inte drabbas särskilt mycket av skadeinsekter och är mycket konkurrenskraftig. Det innebär att den är lätt att odla ekologiskt och utan besprutning och det finns en mängd användningsområden för den. Hampans fibrer är långa, starka och nötningståliga och därför är långa tider använt som för att tillverka rep och tyger. Hampa har odlats i Sverige sedan järnåldern och under medeltiden var det en av de viktigaste växterna. Man kan göra kläder av hampa, mycket slitstarka, och hampa används redan idag som armering i betong, tillverkning av bilinredningar som strö för hästar. Det är alltså inte bara som fågelfrö man odlar hampar. Och det här är bara fiberhampan. Nackdelen med fiberhampan är att den är känslig för röta. Det betyder att när man gjorde rep av hampa förr i världen så måste de käras för att inte ruttna.
Men fördelen med detta det är att har du kläder av hampa så kommer de att brytas ner snabbt i naturen när du väl är klar med dem. Sen finns det en hel del hampsorter som är framtagna för att ge bra olja, ungefär som linolja eller rapsolja. Hampoljan utvänns på samma sätt som andra oljor. Man pressar alltså de mogna fröerna i en press på samma sätt som för linolja eller rapsolja. Och så får man ut en olja som har samma användningsområden som andra vegetabiliska oljor. Både som mat, matlagning och andra områden som hudvårdsprodukter och så vidare. Det finns ju en hel radda grejer man kan göra med vegetabiliska oljor. Vi hade gärna odlat fiberhampa också, men det visade sig att vi kunde inte hitta något spinneri som tog emot hampa och gjorde tyg av det. Det finns utomlands, men då får man exportera och det blev för omständigt. Så det var oljehampa som gällde för oss. Men problemet då, det var att av rent praktiska skäl så tog grannen kontakt med polisen och berättade att vi skulle odla industrihampa. Det behöver man inte göra, du har ingen skyldighet att anmäla till polisen. Men för att slippa några nattliga razzior eller räder där polisen har fått tips om att här finns det narkotika, så är det lämpligt att man meddelar polisen så de vet att här är en laglig odling. Det accepterade tyvärr inte polisen här i Sörmland. Grannen fick besked om att om vi odlar hampa så kommer vi att bli misstänkta för grovt narkotikabrott och skörden kommer att beslagtas. Det hjälpte inte att vi förklarade att odlingen är laglig både i EU och i Sverige och vi har all dokumentation som krävs, för att polisen menar att det kan inte vi veta. De kan inte se skillnad på laglig och olaglig hampa. Man kan ju tycka att det är polisens problem, men i praktiken så blir det ju odlarens problem om man får skörden beslagtagen. Det finns ju många odlingar av hampa både i Sverige och utomlands. Och den här drogfria industrihampan, jag tror ju att den har en framtid. Det finns mycket spännande man kan göra den, speciellt om man jobbar småskaligt. Men om man riskerar att få skörden beslagtagen, och det har hänt, jag har hört talas om flera fall i Sverige där polisen bestämmer sig för att det här är misstänkt grovt narkotikabrott, och är det ett misstänkt brott så har polisen rätt att göra ett beslag. Då beslagtar de skörden för att testa om det är till hög, så pass hög THC-halt att den klassas som narkotika. Vilket de inte ska göra eftersom det finns ett EU-godkännande för fröerna redan. Men polisen har gjort så i alla fall i ett antal fall. Och även när det visar sig att man har rätt i slutändan och får rätt i alla instanser, så är ändå skörden borta. Och den ersättning du får för det här, det enda rättsfall jag har talat om, det är en odlare som fick 7 ton hampa beslagtagen och efter flera år fick han en ersättning på 10 000. Och vet man hur mycket det tid det tar att odla och vad det kostar, så vet man att det där är ingen vettig ersättning. Det där går inte att försörja sig på. Det är ju 1 krona kilot för hampan och då är det inte lönt att odla. Speciellt ni som följer mig här på kanalen, ni vet ju att jag har problem med hjortar som bland annat har förstört min äppelodling. Och då odlar en gröda där man riskerar att polisen kommer att bete sig på samma sätt som hjortarna, då är det inte lönt. Så därför så har vi lagt ner de här odlingsplanerna tills vidare i alla fall. Tack för att du tittade. Vill du följa med livet här på gården och vad som händer här, så prenumerera på den här kanalen. Gillar du det du ser, ger du en tumme upp. Gillar du det inte, så finns det andra kanaler. Ha det jättebra, så ses vi snart igen.